Solastic ASMR. Jag filmade ju nyligen en video, eller två videos, med eld. Där jag tände på tändstickor. Och nu har jag precis spelat in ett rollspel med vatten, så jag tänkte att jag kanske kan balansera upp med det motsatta elementet. Jag vet inte om vatten är det motsatta elementet till eld. Jag vet inte. Men jag hoppas att ni mår bra. Jag blir så himla glad av era kommentarer, er feedback. Jag jobbar ju hemifrån idag, obviously. Och mina två barn och min sambo är just nu, i denna stund, på väg till, eller så är de redan framme, men ja, hur som helst. Så lustigt, för jag har velat bli där länge, men det är en tid.
så att utbildningen startar på min dotters födelsedag. Och jag har inte missat någon av mina döttrars födelsedagar. Eller i och för sig hade jag covid sist en min yngsta dotter hade sin födelsedag. Men jag menar, jag var ju fortfarande hemma. Jag var ju här, men jag kunde inte följa med till, vad var de gjorde, Leos Lekland eller någonting. Och sen restaurang, då låg jag bara hemma med feber. Men ja, den här utbildningen som jag vill gå är utomlands. Så jag vet inte, kanske att min familj kan följa med mig. Och sen att jag kanske stannar kvar där. Vi får se. Det finns... Ja, det var bara två saker som jag upplevde som lite... på den negativa sidan. Så att det är dyrt och att... jag inte kan fira min dotter. Och sen tycker jag att det är så svårt också att avgöra... Alltså vad som är en flykt eller inte. För jag är en väldigt nyfiken person. Och jag går på många olika saker. Jag vill testa, jag vill uppleva saker för mig själv. Och jag vet inte om ni har hört talas om kundalini-aktivering. Men det ser ju väldigt speciellt ut. Det som händer är att man går på en klass. Alla deltagare ligger på en yogamatta och sen så är det ju då en facilitator som leder det hela. Men som sätter på musik och sen så blundar man i en timme. Och det är så olika från gång till gång vad som kan hända. Men det är ganska vanligt att ens kropp börjar röra på sig. Alltså första gången jag testade så var jag väldigt tveksam och ja, men jag trodde att det var fake, för det ser verkligen fake ut att liksom personer bara ligger ner och sen helt plötsligt börjar de röra på överkroppen eller händerna, alltså det ser väldigt konstigt ut. Så första gången så, alltså jag kände energin, men jag litade inte på att det var på riktigt det jag kände, så att jag kände liksom hur så här, jag kände mina händer så här, men jag bara nej, jag hittar på, det är bara för att jag vill att det här ska vara på riktigt som jag, ja, jag hittar på. Men sen så gick jag tillbaka efter en vecka och då blev jag helt övertygad för att min kropp rörde, alltså jag var helt svettig. Min kropp rörde på sig, alltså inte, ja men inte mot min vilja, men det var, alltså det var inte jag som styrde min kropp. Det var liksom en energi som styrde min kropp. Det här är väldigt, väldigt flummigt. Men det är just sådana här saker som jag är nyfiken på, där, om jag ser att någon annan... Att jag såg väl där på Instagram först och jag bara, nej, först såg jag det på Netflix, på Goop Lab. Ja, där fanns det ett avsnitt, eller två avsnitt, där det var någon, först en man som kunde jobba med energi på det sättet. Och det såg så fejk ut, ja. Sen när jag fick reda på att man kunde testa det här i Stockholm, så var jag tvungen bara att testa det för att se om det var på riktigt. Så ja, nu är då frågan om jag ska gå en sån här kurs och bli facilitator eller bara gå kursen för min egna personliga utvecklings skull. Jag behöver ju inte jobba med det. Jag kan ju bara göra det. För att jag jobbar väldigt mycket nu i mitt egna liv med tillit och
sent så läser jag Michael Singer, och jag är väldigt inne på Michael Singer och Eckhart Tolle, och båda två skriver ju och pratar väldigt mycket om att liksom ge sig hän, så släppa taget om sig själv. Så det är också lite det jag har gjort med den här hundvalpen nu som ska komma in i mitt liv. Jag känner att det kanske inte är perfekt timing, men min sambo var ju väldigt sugen på det här och han har sagt att han ska ta huvudansvaret, så jag bara liksom sa ja till livet. Jag sa ja till det här. Jag skulle kunna säga nej till allt i mitt liv. Jag menar, jag sa nej till att skapa en YouTube-kanal i jättemånga år för att jag inte vågade. Så att nu är min inställning till livet att liksom flöda med. Och det är jättetufft. Det är jättetufft att ha den här tilliten till att allting kommer lösa sig. Jag känner att i mitt liv har det varit... Jag har haft liksom ett kontrollbehov och jag har det fortfarande. Det försvinner ju inte bara över några veckor eller några månader. Jag jobbar ju aktivt med det här kontrollbehovet. Och anledningen till att jag inte tyckte att det var rätt tidpunkt att skaffa den här valpen nu är bara för att det är som att ha en bebis. Att ha en valp tar väldigt mycket tid och de följer efter en överallt och de väcker en mitt i natten för att kissa. Och så jag har två barn som följer efter mig överallt och som väcker mig mitt i natten för att kissa. Så det är som att jag redan har hundvalpar hemma. Men det får bli... Se bara fram emot valpmys, oxytocin. Ja, bara ta en liten gullig varelse hemma. För det är det jag blivit lovad då av min sambo. Hon har velat ha hund väldigt länge. Och jag har sagt nej, men nu säger jag ja. Så alla våra
kanske också att jag vill gå djupare inom det här. Det är också väldigt trendigt just nu. Eftersom, alltså bindväven är ju ett system. Så våran lärare visade oss några grepp som man gör liksom på huden, men det påverkar också våra inre organ. Så det var något grepp på ländryggen mot mensvärk. Och sen så var det ett grepp på runt naveln för om man hade förstoppning, så är man liksom runt naveln och jobbar. Man är på det liksom yttre, man är på det yttre bindvävslagret. Och det liksom kommunicerar med bindväven i tarmarna, för att det bara det är, så här, det är ett system. Och ja, ett annat ord för bindväv är fascia. Fascia. Eller fascia. Ja. Det är samma sak, bindväv och fascia. Så att när jag fick ta emot bindvävsmassage så kunde det vara att min klasskamrat, ja men nu ger jag bara ett exempel, var liksom på, ja men erector spina kan vi säga, och så känner jag typ hur det strålar ut i benet, eller jag känner det i bröstet, jag känner det någon helt annanstans, liksom smärtan. Och det har hänt mig i massage på det tydliga sättet att jag har fått sån liksom utstrålningssmärta, så det blev ett ytterligare bevis för mig, alltså inte för att det behövs bevis, för att det här är bevisat att det här är ett system, men jag fick erfarenheten, jag fick uppleva att det var ett system, hur jag liksom, hur vi alla sitter ihop med det här bindväven. Nej, men bara så himla intressant. Och också så himla typiskt mig att liksom efter en dag med bindväv, jag såhär, åh gud, jag måste lära mig det här och börja kolla upp utbildningar. Jag är så himla nyfiken, så att jag, alltså jag blir trött på mig själv. Det är så mycket lättare att vara nyfiken på någonting annat än det som man faktiskt har framför sig. Det kan ju bli som en tillflykt ibland. Man tänker, oh, men om jag bara kunde den grejen, eller om jag bara kunde lära mig det eller gick den utbildningen, då kommer det bli bra. Men ja, jag vet inte, det blir inte det. Man kan ju fortsätta i all evighet på det sättet. Och det är det jag behöver förstå nu med mig själv. Så här, är den här kundalini-aktiveringsutbildningen en sån grej att jag försöker fly från det jag faktiskt behöver ta tag i? Ja, för jag har så många idéer och tankar och ja, jag har kört fast lite, och då är det så mycket lättare att hoppa på någonting nytt. Men man kommer ju köra fast där också. Det tror jag. För att det blir liksom en metod. Det blir systematiskt. Att så fort man kört fast så hoppar man på nästa grej, så kör man fast där. Så ja, jag vet inte. Jag kanske bara behöver ta mig igenom mina utmaningar som jag har nu. Istället för att hoppa på en ny kurs eller utbildning. För jag pluggar redan två saker och jag startar ett företag och så här, det är nytt också, det är så himla mycket nytt. Och så, gud, jag har skaffat TikTok. Det är ingenting som jag någonsin har velat använda privat. Och alltså jag är för gammal för TikTok känner jag. Men jag ska ändå ge den en ärlig chans. Jag ska ge det en chans. Jag ibland känner jag mig för gammal för YouTube. Alltså jag tycker att alla ska finnas på YouTube. Jag menar inte så att det ska vara någon liksom. Jag menar inte att jag är för gammal för att synas på YouTube. Men alltså att förstå
satt sig in i ämnet och pluggat på. Men TikTok, det är en helt annan värld för mig. Jag vet inte om jag passar in där. Jag scrollade igår kväll och kände, nej, kanske inte ska vara här, men jag ska ge det en chans. Inte för att jag vill, alltså jag vill inte bli stor, jag vill så här, jag läser kommentarerna på den här kanalen, men jag kommer aldrig, eller kanske inte ska jag säga aldrig, det kanske är nödvändigt, men jag vill inte läsa kommentarerna på TikTok. Jag har ju alltid sagt till alla som jag känner att alltså YouTube har de finaste, i alla fall i ASMR-världen, att det är så fina personer som tittar. Men för några månader sedan så råkade jag komma åt så här kommentarer som väntar på granskning och insåg att det är där alla hatiska kommentarer hamnade. Alltså jag hade inte ens jag hade ju haft min kanal i nästan ett år, eller typ ett år, utan att förstå att det där filtrerar ju YouTube bort. Och man behöver gå in där och så här godkänna alla kommentarer. Och det fanns ju, alltså det fanns några som var riktigt taskiga. Så ja, alltså jag blev faktiskt mest ledsen över att folk mår så jävla dåligt. Hemska saker till mig. Jag kan inte ta åt mig så här, jag vet, alltså till och med du som kollar, du känner ju inte mig, även om du så vill skriva någonting fint eller ja, vad ska jag säga, det här är ju bara en så himla liten bråkdel av mig som ni får ta del av. Men det var ju så här mycket kommentarer typ på mitt utseende, och ja, alltså man får tycka vad man vill faktiskt, det får man. Ja, så här lite rasistiska saker, och det är bara synd, synd om dem. Jag har inte så mycket hat i min kropp. Jag kan inte ens hata någon som hatar mig, kände jag. Så det gjorde mig glad i alla fall, att jag ändå kan, ja, jag vet inte, känna någon slags, inte kärlek, men empati ändå. Att det är sorgligt att folk har så mycket hat att de måste kommentera negativa saker på folks kanaler eller sociala medier. Men så är det bara. Jag måste nu gå och städa undan lite, för snart kommer de hem med den här valpen. Vi har inte bestämt namn än. Vi har lite olika förslag. Nu tog mitt batteri på min kamera. Men jag vill bara tacka dig för att du har kollat på den här videon. Jag är så glad över det. Jag hoppas att jag har hjälpt dig slappna av eller somna. Jag önskar dig en god natts sömn. Och om du inte redan har, så kan du prenumerera på min kanal.